Då tänker jag lösa den här uppgiften med ekvationslösaren. Och då trycker jag när jag är då i vanligt läge, Alltså läge 1 här. Så väljer jag options. Och sen väljer jag f4 kalk. Och då står det solv här. Så då trycker jag f5. Och så skriver jag 250 gånger 0,977. Upphöjt till x där. Sen vill jag ha lika med. Så trycker jag pil höger här. Trycker shift och punkten för att få lika med. Och då vill jag att jag ska få hälften så mycket som jag hade från början. Alltså jag vill undersöka när det blir 125. Så jag löser den där och så trycker jag bara på execute. Och så, så trycker jag exit här. För Jag får en varning att det kan ju finnas fler lösningar till den här. Och så trycker jag exit. Och då ser jag 29,7889 6, 3, 1. och Det är precis samma svar som jag fick när jag löste den grafiskt. Så båda alternativen ger naturligtvis samma svar.